nej, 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 nej. Åh, oh, jävlar vad lite liv jag har. Nej, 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 nej. Hoppa ner då, hoppa ner då. Oh, fuck. Oh, I got goofed. I got goofed. Det, 2-1, gotcha, bitch. Du, jag tänker fan hoppa över det här. Ingen minns en fegis, let's go. See ya, nerd. I'm gonna get ya. I'm gonna get ya. Got him. Nej, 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 inte bara... Jävla ung jävel. Du är helt jävla hopplös, vet du det?